Att ni ska böja på knäna nu. Böj på knäna nu. Och så kör vi. Nu kör vi. Och kör vi lite mer fart, killar. Lite mer tempo. Lite mer tempo, Gustav. Så är jag, Jeff. Bra, Viktor. Lite mer tempo. Det är bra, Kian. Hör ni mig? Ser ni mig? Ja. När ni åker på baklänges så måste vi böja på knäna. Jag vill att ni böjer på knäna så långt ni kan. Ni ska sitta ner. Titta på mig nu. När jag åker baklänges så ska ni trycka på ordentligt. Tryck på ordentligt. Då kör vi då. En gång till. Tryck på ordentligt, Mark. Tryck på ordentligt. Då trycker vi på ordentligt. Då trycker vi på. Det är bra, Ludvig. Det är bra, Lian. Tryck på nu. Tryck på. Tryck på. Bra, Charlie. Böj på knäna, Charlie. Böj på knäna. Hör ni mig? Bra! Nu ska vi göra den här övningen. Titta på mig nu. Alla ser mig. Ner och glid. Och glid. Och glid. Då kör vi då. Bra, killar! Bra, Charlie! Bra, Viktor! Så ska det gå till. Nu ska vi åka köttbullen mellan röda eller mellan blå linjerna. Då kör vi då. Bra, killar. Så ska det gå till. Titta nu på Mattias här. Köttbullen baklänges nu. Så, ni ska ända ner och glida. Mellan blå linjerna ska ni glida. Bra! Bra! Nu ska Mattias visa hur vi åker skridskor i köttbullsställning. Och skridskor. Nu ska ni åka skridskor så. Men vänta. Jag har inte sagt att vi ska... Nu ska ni börja ner köttbullen. Gå ner köttbullen. Alla går ner köttbullen. Nu börjar vi åka skridskor där nere. Nu åker ni. Så ja. Bra, Matteus. Bra, André. En köttbullen, Olle. Första den blå linjen, näsan dit. Röda linjen, näsan dit när ni bromsar. Blåa linjen, näsan dit. Och det ska vara bromsa här. Vänta, jag visar. Vill jag vänta? Vi ska bromsa hårt. Då kör vi då. Näsorna ditåt. Näsorna ditåt. Bra. Röda linjen, näsorna ditåt. Näsorna ditåt. Håll längst ner. Nästan längst ner på klubban. Så.
Ser ni? Här nere ska ni hålla klubban. Så blir det lite lättare. Och så ska vi åka med klubban i isen hela tiden. Runt cirkeln, hela tiden. Den måste vara nere. Då kör vi då. Och så trampar vi på. Trampa, trampa. Hela tiden. Så ja. Bra Jeff. Trampa på. Så ja. Och så trampar vi på. När ni åker runt den här lilla gokartdäcket så måste ni stå kvar hela tiden. Stå kvar på innerskär. Ser ni? Hela tiden. Lyft på den här. Så. Och sen här samma sak här. Stå kvar. Ser ni? Stå kvar. Och stå kvar. Och så står ni kvar. Så ja, hela tiden står ni kvar. Runt hela kodan. Så ja. Så ja. Du ska alltid ha klubban framför dig. Så att du följer efter klubban. Så att du följer efter klubban bara. Då visar jag. Följ efter klubban, ser ni? Så följer du efter klubban. Och så följer du efter klubban. Så att det är du som åker efter klubban. Så ja. Så ja, Viktor, nu. Så ja. Riktigt bra, Viktor. Nu ska det vara tempo runt här. Vänta nu. Åker, ställer sist i kön. Åker, ställer sist i kön. Nu kör vi. Och tempo, tempo. Nu kör vi nu. Tempo. Tempo, tempo, tempo. Nu kör vi, nu kör vi. Allt vad ni kan. Fortare ska det. Fortare. Fortare killar. Fortare killar. Allt vad ni kan. Kom igen nu, Ville. Ville, kom igen nu. Kom igen nu, André. Fortare ska ni. Kom igen. Kör nu, kör nu.